morgon. Vi har kommit till festivalens näst sista dag. Det är väl en och en halv dag. Precis en dag kvar, kan man säga. Och kan konstatera att, att trots att vi slog ett rekord förra året som var helt, helt makalöst. Och jag var nervös väldigt, väldigt länge för att vi skulle hamna under den siffran. Så har vi slagit ett rekord till. Ökat antalet biljetter med 220 från förra året. Vilket landar oss på 130 620 sålda biljetter. Och ökar också antalet besökande. Faktiska, fysiska, riktiga människor som har valt att köpa biljetter. Med drygt 500 personer. Så vi är då uppe i 32 624 personer som har valt att bli festivalbesökare under året. Det är ju helt fantastiskt. Det är oerhört roligt. Ja, det är väldigt roligt. Vad ska man säga mer? De filmerna som var mest populära var Kungen av Bastöj, som såldes ut otroligt fort. Black Swan, filmerna i galasektionen, men också Välkommen till Toscana. Möte i Toscana. Kul. Ja. Så det är lite konstigt att sitta så här långt ifrån folk man ska prata med. Men, nej, men jag... det här är ju förstås fantastiskt roligt. Och varje gång... Man kan ju aldrig förvänta sig att det ska komma lika mycket folk en gång till. Och varje gång det gör det så är det ju faktiskt helt fantastiskt. Och att det kommer lite till. Det är jätteroligt. Och skönt när man har jobbat ett helt år med festivalen. Och sen för övrigt så var det väldigt roligt, eller det är klart att gårdagens prisutdelning var en stor grej för oss. Och jag tycker att det blev lite grann som jag trodde faktiskt, att den här miljonpriset, att det skulle vara just kring utdelningen som man skulle förstå kanske och se inför nästa, att det kommer att ha kanske spela roll inför nästa år och så. Att man skulle liksom se vad priset betyder för de som är nominerade och den som vinner. Så det var ju en väldig nerv och känsla i salongen när de från Avflickorna var uppe och hämtade priset. Och, det känns jätteroligt. Det var väldigt roligt att höra det hon sa, att hon ska köpa tid för pengarna och göra en film, en ny film. Och det ser vi ju jättemycket fram emot, förstås. Ja. Att hon lovade att slå världen med hem. Ja. Det är härligt, det är båda gott. Om det övriga så kan man också säga, vi har ju inte bara film i programmet, det är också en stor sektion med seminarier och kringarrangemang av olika slag. Och där har vi också ökat besökssiffrorna markant. Det har varit betydligt fler människor i tältet. Inte alls i tältet, utan i det tält som har flyttat in i lagerhuset. Vi har slagit rekord när det gäller antal besök på seminarierna. Och totalt sett, om man räknar alla arrangemang som festivalen gör under de här 10 dagarna, så har vi ungefär 163 000 besök. Så det är en försvarlig del som ligger i det som är samtal och möten och andra typer av aktiviteter än bara just att sitta i en biosalong. Nordic Film Market har också varit extremt välbesökt och har fått väldigt positiva reaktioner i år. Är det någon som har några frågor? Jo, jag har frågor. Hur var fokus i år med på romansk film? Vad sa du? Frukost? Nej, fokus på den här festivalen. Det var
det har varit väldigt... Alltså det var ju 6 nya filmer och jag tror att regissörerna till 4 av dem var ju här. Mm. Och vi har haft 4 seminarier kring Rumänien. Och väldigt bra samarbete med Rumänska kulturinstitutet i det här. Och det har varit, men det har varit en stark rumänsk närvaro har man verkligen känt. Och det har präglat festivalen, tycker jag, från början till slut. Kristi Puiu var ju här i början och hade... En jätteintressant masterclass på Roy. Det är också något nytt som vi har haft. Vi har haft 2 regissörssamtal på Roy direkt efter deras filmvisningar. Det har varit roligt. Det funkar på Roy, är en väldigt härlig lokal att ha sådana saker i. Ja, sen så kommer de andra regissörerna nu mot slutet och de hade det har varit rumänskt från början till slut. Om jag koncentrerar eller förstår rätt, förra året ni hade kontinenten Afrika som fokus. Mm. I år hade ni bara ett land. Ja. Hur i jämförelse ser du den? Alltså, det stämmer. Vad menar du? Hur var den här kontinenten mot ett land? Vilken var lyckad? En anledning till att vi hade hela kontinenten Afrika förra året var att vi har gått in med vår fond i ett projekt som heter, i fjol var starten, då heter det Forget Africa, i år heter det Raiding Africa, som är liksom ett samarbete där det ingår filmskapare från uppåt 7, 8, 9, 10 afrikanska länder. Då valde vi att ha fokus på hela filmer från hela kontinenten Afrika förra året. Har ni bestämt vilken blir nästa år fokus på? Nej, det har vi inte. Vi väntar till i höst. Eftersom festivalen handlar om ny film till största delen så måste vi se lite ny film nu innan vi bestämmer oss. Men det är klart att vi har tankar på vad som vore roligt. Tack då. Men något nytt inför nästa år? Har ni ju några planer på nya grejer? Eller? Vi har planer, men det är alldeles för tidigt. Det är 1 år kvar, så det är bättre att inte säga någonting. Men mycket kan hända på 1 år, och ska hända på 1 år. Ja. Inga fler frågor? Ja. Ja, nej, men vi kan väl säga också att det här nya priset Honorary Dragon Award som Charlie Kaufman fick, det var ju också, det präglade liksom början av festivalen på ett, det känns också som en jätterolig nyhet som vi förstås kommer att fortsätta med till nästa år. Så mycket jobb handlar ju också om att liksom fortsätta på saker man har påbörjat på ett bra sätt. Ja. Man har fått uppmärksamhet i svensk media. Vet ni hur man har, om man har fått och hur mycket har man fått uppmärksamhet i utländsk media i år? Mycket uppmärksamhet i utländsk media. Jag tror jag sneglar bort mot Ulrika, vår presschef, som vet mer. Men vi har ju haft en hel delegation av UD, inbjudna journalister som kommer via UD från hela världen som har varit på plats och bevakat festivalen. Och de har ju varit väldigt intresserade och produktiva i att beskriva festivalen. Mm. Och vi har också haft en journalist från Variety här hela tiden som skrev, bevakade inledningen och sen kommer väl att skriva härifrån. Den delen har ökat? Ja, det tycker jag. Eller det har den.